Välkomna hit. Jag sitter här med Eva Ek Schäffer och det är otroligt roligt att kunna välkomna Eva hit idag till Konstrådet. Eva är ju en av våra allra främsta konstnärer som arbetar i textil. Och den textila konsten har ju varit otroligt viktig för den offentliga konsten och det är något som vi väldigt gärna vill lyfta här på Konstrådet och lyfta den här rika traditionen och också uppmärksamma de konstnärer som har arbetat textilt. Förra året så förvärvade vi Evas bildväv Mnemosyne som ju hänger här nere. För det var den bästa platsen vi kunde hitta i det här rummet. Vi har den också på bild här, men man kan ju gå nära och titta här uppe. Och det är ju en bildväv som nästan skulle kunna betraktas som ett minnesmärke. Mnemosyne är minnets gudinna i den grekiska mytologin. Vi ska höra mer om bildväven senare. Den visades i riksdagen i samband med ett uppmärksammande av förintelsens minnesdag 2020, 75 år efter befrielsen av Auschwitz. Och då läste Evas barnbarn i Zumo Ek en text. Och vi inleder programmet här idag på samma sätt. Varsågod, i Zumo. Hallå, så. Hej. Jag heter Izumo Ek och är barnbarn till textilkonstnären Eva Ek Schäffer som har vävt gobelängen här intill. Hon vill att jag ska presentera den eftersom jag skrivit ett arbete om Raoul Wallenberg som är huvudperson i gobelängen. Varför jag valde ämnet beror på att förintelsens minnesdag inträffade, vilket sker varje år den 27 januari. Det inspirerade mig till att ta reda på mer om Raoul Wallenberg och hans gärningar i Ungern. Ett program om honom fick mig att förstå, eller i alla fall försöka förstå, vad som skedde och vem Raoul Wallenberg var. Eva har under flera år följt Emrich Roths arbete på Fryshuset i Stockholm. Han är ett överlevare och ett vittne från 5 förintelseläger. Efter att ha gått i pension ägnade han sig åt att resa runt i skolor över hela Sverige och hålla föredrag där han berättade om sina erfarenheter från den tiden. Han bedrev ett outtröttligt arbete mot våld och mot rasism. På Fryshuset höll Emrich årliga möten för och med skolungdomar. Han drev det fördjupande arbetet med skolornas fredspris och eldsjälspriset. Vid ett tillfälle då Eva träffade Emrich förklarade han och betonade han vikten av att vi är uppmärksamma på att behålla och värna om demokratin i vårt land. Eva lärde känna Emrich och hans familj, vilket resulterade i ett ökat intresse för tiden runt förintelsen. Efter många år och många lästa böcker mynnade resultatet ut i denna väv. Framför den indigofärgade bakgrunden gestaltas Raoul Wallenberg när han delar ut skyddspass på ett godståg på väg mot Auschwitz till en ung mor och hennes son. Raoul Wallenberg räddade livet på tiotusentals judiska människor genom dessa skyddspass. Han var en diplomat utöver det vanliga. Han var djärv och hade ett sanslöst arbetstempo. Okonventionell och uppfinningsrik. För Raoul Wallenberg existerade inte ordet omöjlig. Och det var ett arbete på liv och död. Väven heter som tidigare nämnts Mnemosyne som betyder minne på svenska. Och den har tagit ungefär 3 år att tillverka. Tack så mycket. Tack. Ja, Eva, 3 år. Plus lite mer. Så är det. Du arbetar ofta långsamt. Ja, det gör jag. Och jag kom tidigt på grund av
att jag inte hade råd att köpa garn. Utan jag började spinna och växtfärga. Och det har jag gjort sedan början av 70-talet. Och du har ju till och med tagit med dig dina... Mina färgböcker. Dina färgböcker här. Ja, olika växter. Och det har varit väldigt roligt. Alltså. Så du... Ja, man går ut i naturen på ett annat sätt. Man lär sig växterna och vad de kan klara av i färg. Alltså björk till exempel på våren blir gröngul. På hösten blir hon rödgul. Mm. Du har ju sagt vid något tillfälle att du målar med garnet när du väver. Ja, kan man säga. Det gör jag. Många har ju... Och att jag behöver många nyanser. Och det kan man ju aldrig få när man köper garn. Utan, men det får man när man färgar själv. Du har ju till och med sagt att du aldrig skulle kunna arbeta med färdig garn. Nej, det blev fel. Mm. I början gjorde jag ju det, jag visste inget annat. Men sen var jag tvungen, därför jag hade inte råd att köpa garn. Mm. Och det var ju tur. Ja, då blir man uppfinningsrik. Ja, men exakt. Ja. Så ull är ju ett viktigt material. Ullen, ja, och jag lärde ju känna flera gotlänningar, bönder, på grund av det jag åkte runt och testade deras ull. Det var ett fint sätt att lära känna gotlänningar på. Ni flyttade dit i början? Vi flyttade dit. Ja, och vi har bott där väldigt mycket. I och med att min man, han turnerade mycket utomlands och så. Mm. Så vi har bott där väldigt mycket. Och Fårö, kan man säga. Ja. Mm. Så du spinner, du färgar. Mm. Och sen arbetar du i ändå en ganska traditionell teknik. Ja, mycket traditionell. Och det allra enklaste kan man säga. Mm. Det är bara upp och ner. Upp och ner. Upp och ner. Så att just det är inte viktigt för mig, utan det är bilden som är viktig. Jag är ju intresserad av skiss. Och jag har ju hört att du ibland gör en skiss som du lägger under. Jag har alltid för först en liten akvarell. Det har jag alltid. Och sen förstorar jag upp den. Mm. Skissar konturerna. För ofta är det ju stora vävar jag gör. Och sen kan man leka inom det där. Och sen om man hittar, man hör något på radion, någonting som är kul eller intressant, så kan man väva det just då. Sådär. Och sen, i alla fall förr när jag var lite snabbare, då gjorde jag ungefär 1 kvadratdecimeter om dagen. Man får vara väldigt disciplinerad. Ja, får man vara. Det här som du sa nu tyckte jag var väldigt spännande. Att du spontant kan plocka in det du hör. Du lyssnar på radion och så dyker det upp väldigt i väven. Ja, jag lyssnar mycket på radio. Mm. P1 och P2. Mm. Både musik och text. Mm. Ja, det har ju beskrivits av många som har skrivit om dina verk att du arbetar som en målare, att du målar som att du målar med tunna penslar, har man skrivit, när du bygger upp ytorna. Mm. De här tunna inslagen. Mm. Och då tänker jag mig att det är tack vare att du arbetar med så många av dina egna nyanser som du skapar den här känsligheten i väven. Mm. Och när man spinner och växtfärger, man bearbetar hela tiden ämnet. Så det är ett bra spår att börja ett jobb på, att göra allting. Skulle du kunna berätta lite mer om processen när du bestämde dig för att göra just den här väven? Att här har jag mycket röda toner. Det är krapp och korsenill, olika blandningar. Och sen indigo och olika blandningar med det, till violett. Och sen är det svart och det är järn som jag blandar det blåa med då, indigo. För att få den mörka färgen. Ja. Och sen på bilden, det förstår man ju. Ja. Eller hur? Absolut. Ja. Och det förklarade ju också i Zoom väldigt
väldigt fint hur arbetet på Fryshuset och annat intresserade dig under lång tid. Ja, och namnet Mnemosyne tänkte jag på en fjäril som heter så, som är alldeles vit. Och fjärilar i folktron i människans själ. Mm. Ja, det är ett kraftfullt verk som man ju skulle kunna betrakta nästan som ett minnesmärke. Mm. Vi hoppas ju att vi ska kunna hitta en bra placering för det här verket någonstans. Och det kanske till och med så att det nya Förintelsemuseet någon gång skulle vara intresserad av att finna en plats för detta. Det skulle ju vara otroligt fint. Det ville Emmerich. Emmerich ville det? Ja. Mm. Så det samtalet får vi ju ha. Nu flyttar de väl in i tillfälliga lokaler, men så småningom ska det ju bli en egen byggnad. Så berättandet, det är ju centralt för dig. Ja, det är det. Om vi börjar med den första väven, den som du har. Gutasagan, där vi kom till Gotland i början på 70-talet. Och jag blev alldeles euforisk. Och tog reda på växter och djur och historia. Och jag kom då till Gutasagan, eller Gutalagen. Och i Gutalagen från slutet av 1200-talet på pergament finns den här sagan om skapelseberättelsen. Gotlands skapelseberättelse. Mm. Och den har jag vävt här nere. Och på den tiden bodde jag på tre vävstolar. En i Bryssel, en mittpartiet i Fåre och en i Stockholm. Oj. Så den är en fyra delar. Så det går att sy ihop också. På tal om inspirationskällor så vet jag att det fanns en gotländsk bild som inspirerade dig här också. Just det. Det är den nästa väv. Det är nästa väv. Den där är Gutasagan. Det är Gutasagan. Ja. Mm. Vad är det vi ser här? Ja, det är... Det är, backa lite. Det är Gotland. Titta, är Gotland. Det är Gotland. Havet. Och med evolutionen i klänningen. Och sen de onda och goda makterna på sidorna. Och sen Kjellvare som kom till ön allra först. Och då var ön uppe. Och man tror att det var så att en gång i tiden fanns det tidvatten i Östersjön. När han kom dit, då var Gotland uppe. Då var Gotland uppe. Ja. Mm. Mm. Den tidigare bilden här visar ju en väv som hänger i riksdagen. Jo. Permanent. Jo. Utanför plenisalen. Ja, en samlingssal utanför plenisalen. Mm. Och den har ju också ett väldigt starkt motiv. Ja. Det var år 1990. Jag satt och vävde upp i hatten. Det var precis före Lucia. Och det var alldeles grått och trist. Alltså verkligen trist. Ingenting är tristare än på Fårö när det är sånt väder. Det är det gråaste som finns. Värre än Malmö. Och då hade jag en hjälp till ett barn. Maja. Och hon ringde och berättade att hon kunde inte komma. Därför att det hade kommit kurder på vägen. Det var närmare 100 stycken. Och de behövde mat och bröd och yoghurt. Så hon kunde inte komma och jobba med mitt barn då, eller vårt barn. Och det var ju fruktansvärt dramatiskt, tycker jag. När man inte ser en människa någonstans i regnet. Och så kommer de vandrande barfota. På Fårö? Ja.
på norra Fårö. De hade gått i land på Sudersrand, en känd välkänd badstrand. Och sen vandrat, de visste inte vilket land de var. De knackade på i stugor och fick mat. Tänk så fantastiskt. Ja, och sen kom de till Ica. Och där fick de mera mat. Ja. Ja. Det är en otroligt stark berättelse. Ja. Och det kunde man ju fantisera om då och tänka på. Tänk att det kommer kurder. Och kom i land på militärt område också där man absolut inte fick gå i land. Men de låg och sov, tror jag. Ja, det var så tidigt. Och, den heter Flykten, den här flykten, bilden. Ja. Alltså de kommer från Lettland. De hade varit på flykt i ett år. I Europa och Ryssland och världen. Och kom då från Kurdistan. Med sin historia. Och jag fick då också tag på. Långt innan hade jag ju vävt Gutasagan. Då, en skapelseberättelse. Då fick jag reda på. Eller tag på böcker av Erik Hermelin. Som levde i början på 1900-talet. Fyra böcker som handlade om skapelseberättelser och sagor från de länderna. Och bilder och mönster och så. Och Kurdistan bland annat. Det var väldigt fina böcker. Och, ja, och de sagorna och mönster. Alltså de kommer från katastrofen där. Det har jag tagit från den här Kelim som deras textilier heter. Spritt om, löst i vattnet där. Och fjärilen. Fjärilen, det är Atlasfjärilen. Och hennes klänning där har hon mönster från de här kelimmen. Och så står hon på ett isflak. Ja. Hur kommer det sig? Vi har på Fårö kyrka, i Fårö kyrka två votivtavlor som heter Gutatavlorna från slutet av 1600. Men 1602 så kom ett isflak loss från landisen med säljägare och de drev i land på fastlandet. Ja. Och det är fantastiskt primitiva, fina bilder. Så jag pratade med dem och jag fick ta isflaket där. Det är så inspiration fungerar. Det är inspiration. Jag har också läst någonstans att ditt intresse för den här uttrycksformen kom från att ha sett en utställning på Moderna Museet i början på 60-talet. Ja. Jag visste ju att jag skulle jobba med textil på olika famlande sätt. Och då såg jag Hanna Ryggens utställning. Och det var så fantastiskt. Alltså jag minns att man fick ta av sig stövlarna i hallen. Det regnade då också. Och så fick man gå in i strumplästen på kokosmattan. Och sen visade Carlo Derket. Carlo Derket. Och han var så entusiastisk. Han hoppade nästan in i vävarna. Ja, och det var ju helt fantastiskt att se henne. Så hur hon jobbade från händelserna i sitt liv. Hon bodde i Nordnorge då. Eller Hanna Ryggen bodde i Nordnorge. Norge, ja. Och hon jobbade under andra världskriget. Hon höll flyktingar. Ja, hon gjorde många politiska vävar. Mm. Hon färgade själv också. Hon färgade också själv, ja. Precis. Mm. Och sen har jag också läst om hur du har tittat på de här kända vävarna i Paris. Som jag ju också som barn blev väldigt intresserad av. Damen med enhörningen. Ja. Fantastiskt. Under Konstfack ett par somrar var jag i Paris och fick hyra en vävstol där av en svenska som var borta på sommaren. Och
då gick man ju till det museet. Cluny-museet. Museet du Cluny. Ja, fantastiska. Ja. Ett helt rum fyllt av gobelänger. Från 1400-talet. Mm. Sagor. Verkligen. Berättelser. Berättelser, ja. Och de har ju överlevt den här tiden. En period, de kom ju till slott. En period var de i potatissäckar. Man hade potatis i dem. Så räddades de. Då ser vi hur kulturarvet värderas olika i olika tider. Ja, det är sant. Så är det ju. Man vet aldrig det. Nej. Vad som händer med de här. Men du gick på Konstfack. Ja, jag gick där 4 år och sen, eller 5 år. För jag gick på Aftonskolan 3 år. Och det var väldigt bra för då kunde jag jobba halvtid. Så jag slapp ta studielån. Så jag tog det bara i 2 år då. Och sen gick jag ett påbyggnadsår på HV. Handarbetesvänner. Ja. Och sen hade jag väldigt roligt också. Att jag jobbade med scenografi faktiskt. Eller med kostymer. Kostym. Ja. Det var också väldigt roligt. Ja, det förstår jag. Man tittar på... På många av dina vävar så är de ju fyllda av berättelser och sagor. Du har ju också gjort en väv som inte riktigt har en berättelse på samma sätt. Inte lika tydligt i alla fall. Nej, det var en period jag gjorde vävde tingen. Och det här var en klocka som jag hade... Vi hade i barndomen, som jag kallar för H.C. Andersen-klockan. För jag hörde många sådana sagor. Och det blev som ett väsen den där, för den rörde sig ju. Och sen 70 år senare, eller 50 år senare, så vävde jag den. Jag tyckte det var tid. Det stämde då. Och klockan saknar... Ja, den sa visare. Ja. Man får fantisera över det. Och den svävar i ett landskap. Ja, eller en rymd. Eller en rymd. Ja. Den är otroligt fin. Vi vill ju också skapa möjlighet för alla här att kunna ställa frågor till Eva. Vi har en liten stund kvar här innan nästa programpunkt börjar. Vilken ska vi använda den micken? Har vi någon tankar, funderingar, frågor till Eva? Det är ju så otroligt roligt tycker jag att vi kan inleda vårt nya liv här på Skeppsholmen just idag med att du är här. Och att vi kan lyfta textilkonsten. Som vi sa i början här så har ju den betytt otroligt mycket för den offentliga konsten i Sverige. Kanske framförallt från 30-talet och fram till 70-talet. Och idag är den inte lika vanligt förekommande, men man använder ju textil på andra sätt idag. Så det textila i konsten har ju nästan kommit tillbaka, kan man säga. Roligt. Medan bildvävarna hade sin storhetstid lite tidigare. Och att du har tagit med dig de här, det tycker jag nästan är det som är kanske det mest spännande med det här mötet. Så att, kan vi inte göra så att du visar dina färgböcker istället? Jo. Vi har 5 minuter innan nästa programpunkt börjar och det här är en skatt. Ja. Verkligen. Tack Eva. Tack. Jätteroligt. Tack.